Mossa. Mossa, och er allihopa. Människobarn. Nu fortsätter vi och läser i Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige utav Selma Lagerlöf. Och vi har kommit fram till natten då gästen ska sova. Och Nils Holgersson också, tror jag. Det är en sanning att is alltid är trolös och ingenting att lita på. Mitt i natten flyttade sig den landlösa isskorpan på Vombsjön så att den på ett ställe kom att stöta in till stranden. Det hände sig nu att Smirre Räv, som då för tiden bodde på den östra sidan om sjön i Övets klosterspark, fick syn på det där stället när han var ute på sin nattjakt. Smirre hade sett vildgässen redan på kvällen, men han hade inte vågat hoppas att komma åt någon av dem. Han begav sig nu genast ut på isen. När Smirre var vildgässen helt nära råkade han att halka så att hans klor skrapade mot isen. Gässen vaknade och flaxade med vingarna för att kasta sig upp i luften. Men Smirre var om för snabb. Han slungade sig framåt som om han hade varit kastad, grep en gås vid vingbenet och rusade tillbaks mot land igen. Men denna natten var inte vildgässen ensamma ute på isen, utan de hade en människa ibland sig, så liten hon än var. Pojken hade vaknat vid det att gåskaren hade slagit ut med vingarna. Han hade fallit ner på isen och blivit sittande yrvaken. Han hade ingenting förstått utav all oro som fanns här. Han blev sittande där yrvaken. Han hade fått se en liten långbent hund springa bort över isen med en gås i munnen. Pojken skyndade genast efter för att ta gåsen från den där hunden. Han hörde nog att gåskaren ropade efter honom: "Akta dig, Tummetoft, akta dig!" Men pojken tyckte att en så liten hund behövde man väl inte vara rädd för, och stormade åstad. Millgåsen som Smirre Räv släpade med sig hörde slamret när pojkens träskor slog mot isen, och hon kunde knappast tro sina öron. "Tänker den där parveln ta mig från räven?" undrade hon. Så eländigt hon än hade det började kackla helt lustigt djupt nere i strupen på henne, nästan som hon hade skrattat. Det första som händer honom blir att han stupar ner i en spricka i isen, tänkte hon. Men så mörk natten var såg pojken tydligt alla de springor och hål som fanns i isen och tog järva språng över dem. Det kom sig därav att han nu hade tomtarnas goda nattögon och kunde se i mörkret. Han såg både sjö och strand lika tydligt som om det hade varit dagar. Smirre Räv lämnade isen där den stötte mot land, och just som han arbetade sig upp för strandsutslutningen ropade pojken till honom: "Lägg ner gåsen, din lymmel!" Smirre visste inte vem det var som ropade och tog sig inte tid att se sig om, utan bara ökade farten. Räven begav sig nu in i en skog av stora präktiga bokar, och pojken följde efter utan en tanke på att han kunde löpa någon fara. Däremot tänkte han hela tiden på hur försvärdligt han hade blivit mottagen av vildgässen förra kvällen, och han ville bra gärna visa dem att en människa ändå är lite för mer än allt annat skapat. Han ropade gång på gång åt den där hunden för att få honom att lägga ifrån sig bytet. "Vad är du för en hund som inte skäms för att stjäla en hel gås?" sa han. "Lägg ner henne genast, annars ska du få se vad stryk du får. Lägg ner henne, annars ska jag tala om för husbonden hur du bär dig åt." Då Smirre Räv märkte att han blev tagen för en strykrädd hund, fann han detta så löjligt att han höll på att tappa gåsen. Smirre var en storrövare som inte nöjde sig med att bara jaga råttor och sorkar på åkrarna.
Utan han vågade sig också fram till gårdarna för att stjäla höns och gäss. Han visste att han var fruktad över hela trakten. Något så galet hade han inte hört sedan han var liten unge. Men pojken sprang så fort att han tyckte att de tjocka bokarna gled baklänges förbi honom och han vann på Smirre. Äntligen var han honom så nära att han fick tag i svansen på honom. Nu tar jag gåsen ifrån dig ändå, ropade han och höll emot så mycket han kunde. Men han hade inte kraft nog att hejda Smirre. Räven ryckte honom med sig så att det torra boklövet yrde omkring honom. Men nu tyckte Smirre ha kommit underfund med hur ofarlig den var som förföljde honom. Han stannade, la ner gåsen på marken och ställde sig på henne med framfötterna för att hon inte skulle flyga sin väg. Han skulle just till att bita av henne strupen, men dessförinnan kunde han inte låta bli att retas med den lilla parven. Skynda dig bort och klaga för husbonden, för nu biter jag ihjäl gåsen, sa. Den som blev förvånad när han såg vilken spetsig nos och hörde vilken hes och arg röst den hunden hade som han hade förföljt, det var allt pojken. Men han blev så förargad också över att räven gjorde narr av honom att han inte tänkte på att bli rädd. Han grep fastare om svansen, tog spänntag mot en bokrot och just som räven höll gapet över gåsens strupe ryckte han till allt vad han förmådde. Smirre blev så överraskad att han lät sig dras baklänges ett par steg och vildgåsen blev fri. Hon flaxade tungt uppåt. Hon hade ena vingen sårad så hon knappast kunde bruka den. Och därtill kom att hon ingenting såg i nattmörkret i skogen utan var så hjälplös som en blind. Hon kunde därför inte hjälpa pojken på något sätt. Utan hon sökte sig upp genom ett hål i grentaket och flög ner till sjön igen. Men Smirre, han kastade sig mot pojken. Får jag inte det ena så ska jag väl ha det andra, sa han. Och det hördes på rösten hur ond han var. Nej, det ska du inte tro att du får, sa pojken. Och var helt upprymd därför att han hade räddat gåsen. Han höll sig alltjämt fast i rävsvansen. Och svängde med den över åt andra sidan när räven försökte fånga honom. Det blev en dans i skogen så att boklövet yrde. Smirre svängde runt, runt, men svansen svängde också. Och pojken höll sig fast i den så att räven inte kunde gripa honom. Pojken var så munter efter framgången att han till en början bara skrattade och gjorde narr av räven. Men Smirre var ihärdig som gamla jägare brukar vara och pojken började frukta att han skulle bli fast till sist. Då fick han syn på en liten ungbok som hade skjutit i höjden så smal som en sticka för att snart nå upp i den fria luften ovanför grentaket som de gamla bokarna bredde ut över den. Han släppte helt hastigt taget om rävsvansen och klättrade upp för boken. Smirre räv var så ivrig att han fortfor att dansa runt efter svansen en lång stund. Bry dig inte om att dansa längre, sa pojken. Men Smirre kunde inte stå ut med den smäleken att inte få makt med en så liten parvel. Och han la sig nedanför trädet för att vakta ut honom. Pojken hade inte förgått där han satt och red på en svag gren. Ungboken nådde ändå inte upp till det höga grenvalvet. Inte kunde han komma över till ett annat träd och inte vågade han sig ner på marken. Han frös så att han höll på att stelna och släppa taget om grenen och han var förfärligt sömnig. Men han tordes inte somna av fruktan för att han skulle ramla ner. Det var otroligt så kusligt det var att sitta så där nattetid ute i skogen. Han hade aldrig förr vetat vad det vill säga att det var natt. Det var som om hela världen hade blivit förstenad och aldrig mer kunde komma till liv. Så började det dagas och pojken blev glad därför att allting blev så likt igen. Fast kölden kändes ännu vassare än förut under natten.
När solen äntligen steg upp var den inte gul utan röd. Pojken tyckte att det såg ut som om den var ond och han undrade vad den var ond för. Det var kanske därför att natten hade gjort det så kallt och dystert på jorden medan solen hade varit borta. Solstrålarna jagade fram i stora knippen för att se vad natten hade ställt till och det syntes hur alla ting rodnade som om de hade haft dåligt samvete. Skyarna på himlen, de sidenglatta bokstammarna, skogstakets små sammanflätade grenar, rimfrosten som täckte boklövet på marken, allt flammade upp och blev rött. Men fler och fler strålknippen jagade genom rymden och snart var all nattens hemskhet bortdriven. Försteningen var borta och det kom fram så märkvärdigt mycket levande. Den svarta spillkråkan med den röda nacken började hamra mot näbben, med näbben mot en trädstam naturligtvis. Ekorren kilade ut sitt bo med en nöt och satte sig på en gren och började skala nöten. Staren kom flygande med en rottåga och bofinken sjöng i trädtoppen. Då förstod pojken att solen hade sagt till alla dessa småttingar: vakna nu och kom ut ur era bon. Nu är jag här. Nu behöver ni inte vara rädda för något. Från sjön hördes vildgässens rop när de ordnade sig för flykten. Strax därpå kom alla 14 gässen flygande över skogen. Pojken försökte ropa till dem men de flög så högt uppe att hans röst inte kunde nå dem. De trodde väl att räven hade ätit upp honom för länge sedan. De brydde sig inte ens en gång om att söka efter honom. Pojken var nära att gråta av ångest, men solen stod nu på himlen guldgul och glad och satte mod i hela världen. Inte är värt, Nils Holgersson, att du är ängslig eller orolig för något så länge som jag finns, sa solen. Och nästa kapitel, den heter Gåsleken. Ska de hitta honom, gässen? Ska han klara sig eller blir han uppäten utav räven? Det får vi reda på nästa gång. Ha det så bra. God natt och sov gott.